Nu är vi 1 år in i den här byggprocessen. Vi är på upploppet. Till midsommar ska det vara klart. Då har vi gäster. Då vill vi kunna laga mat, gå på toaletten. Och nu händer det jättemycket saker. Vi ska fälla 2 träd. Vi ska gräva ner vårt reningsverk till vårt avlopp. Och du har köpt färg till de allmänna utrymmena. Ja, den ska vi också kolla på. Ser du där det är gult? Ja. Ser du där det är gult? Ja. Vad tror du ska hända med de träden? Skärs av. Skäras av, precis. Och vet du varför de ska tas ner? Nej. För här ska det ju sen bli till hus. Nej! Jag känner likadant. Orkar inte med ett till husbygge. Laura är med oss idag för att förskolan har planeringsdag. Man vill ju inte ha det där i huvudet alltså. Kom, vi ställer oss lite längre bort. Vi står fortfarande lite för nära. Vi kan få toppen i huvudet. Det är lite risky att ha med henne på den här byggarbetsplatsen. Ja, jag vet. Jag vet. Men det kommer trilla nu. När som helst. Ja, nu är snart igenom. Nu! Oh! Är det okej, Laura? Ja, det var lite läskigt. Det var jätteläskigt, tyckte till och med jag. Det kändes läskigt. Varför? För jag tänkte om trädet skulle ramla på mig. Nu är det jättelätt att klättra i träd. Kom! Oj. Oj, vad gör hon? Vad gör hon? Jag skulle visa Laura hur lätt det är att klättra i träd. Bra, Laura. Skönt att ha en byggare som kan hantera sånt här. Nu åker ditåt. Oj! Det är väldigt ihåligt inuti. Ja, kolla! Shit! Det där var faktiskt bra att vi tog ner det ju. Vi hade en ännu större tall än den här och den var ju full med... Det var ju ett myrbo i den. Det här ser ju faktiskt ut som det har varit någon myrbo. Kolla, Laura! Ett tomtebo. Det här hade ju kunnat ramla när som helst, över vårt hus. Ja, eller över bil eller vad som helst. Över människor. Dramatik. Men alltså, träd som faller är ju skitläskigt. Dels också för man inte riktigt kan avgöra hur långa, men så man höga de är. Här är vårt reningsverk som ska ta hand om vårt bajs. Och det ska grävas ner här på tomten idag. Ja, det var ju bara berg. Oj då. Det var inte så djupt. Jag hade hoppats på att det var stenar som stack upp. Det här innebär ju att vi kommer behöva ta in en sprängare. Vad är det som händer? Det är väl egentligen den tänkta placeringen tillåter inte riktigt något djup. Jaha, så det kommer sticka upp? Exakt! Det kommer bli som en fyr. Nej, en bajsfyr. Jag kan typ inte tänka mig något värre än att folk kommer hit och ser ett torn och bara, vad är det där? Och så bara, nej men det är vårt bajs. Det är liksom inte aktuellt. Nej, det går inte. Avlopp är så otroligt osexigt. Tycker du? Jag förstår inte alls vad du menar. Men så ska vi ha ett avlopp. Det är det som välkomnar Det är väl folk. mer sexigt med ett avlopp än att ha någon så här ruttet gammalt utedass. Hur stort ska ett reningsverk vara? Jag trodde liksom det skulle vara... Jag vet inte, man brukar ju se toppar av reningsverk och jag har inte fattat att de är så nedgrävda. David som var här och sprängde, för han var grym. Jag ringer honom så får han komma hit och spräcka bort det här. Det jobbigaste med när det blir så här, det är att man bara ser kostnaderna rusa. Och det tycker jag att vi har gjort alltså sen vi började med det här projektet. Och jag börjar känna att så här, snart är vi bankrutt. Det kommer bli mycket bättre om vi kan få ner den, ni får det som ni vill. Joanna blir glad så den inte tar så stor plats och så kommer alla bli glada. Nej, jag tror det blir. Jag ser massa orosmoln. Vi ska spränga i berg. Vi ska få ordning på avloppet. Vi ska hinna klart innan midsommar. Några få sömnlösa nätter till. Ja, nu ska det bli spännande att se den fina färgen som jag har valt.
Om du kollar där bakom dig, Laura. Det där är färgen som vi ska ha på väggen. Nej, på väggarna här ute. I det här rummet. Gud vad fult. Gud vad fult, säger hon. Okej, tack. Vi tycker inte att den är ful. Vi tycker den är ganska fin. Jag tyckte den var väldigt inte så fin. Jag vill ha den. Kanske typ jätteljusgul. Vi ska ju ha ett kök här också. Och på det köket så ska det ligga en bänkskiva. Och den har vi inte valt än. Och för att vi ska veta att vi väljer en färg på sten som matchar väggfärgen. Så Och ska luckorna. Precis, luckorna. Så ska vi nu måla den här i våran fina väggfärg som vi har här. Grå matchar med svart. Ja, precis. Grå matchar med Alltså det där facet. Titta dit och visa. Hon har kommit på det. Antikgrå heter den här. Oj. Det låter faktiskt hemskt. Ja, det låter jättetrist. Alltså. Den skulle heta vågskum. Vi har blivit lurade. Kolla. Nej, men alltså är det där samma? Du måste måla bredvid först för att se, på riktigt. Det här är något annat. Det här är inte samma. Nej, du skämtar. Jag orkar inte. Jag orkar inte. Ska vi ha antikgrå på väggarna? Axel, hur hamnade vi här? Jag orkar inte. Tack snälla. Så nu be till högre makter här nu, Axel. Äntligen blir du kär. Försök att måla. Blir vi kära? Hon tyckte att vi bråkade. Gud, du är så gullig. Laura är ett väldigt spännande stöd i gris. Nej men alltså Laura. Man kan också bli så här, vad ska det bli av Laura när hon växer upp? På riktigt, vad ska det bli av denna lilla papegoja? Oh my god, alltså den är så mörk. Hur mycket har vi köpt av den där? Till alla allmänna utrymmen. Nej, men Axel mår ju så dåligt när sånt här händer. Och det är inte första gången och säkert inte sista. Det är ju en annan färg alltså. Den här är mer blå och den där är mer havre. Känns mer som typ svensk himmel i november. Jag älskar ju den här mannen. Han är skitjobbig, men jag älskar honom. Och när det blir såna här misstag, då kan jag liksom inte bli sur. Alltså det går inte. Men jag tror inte att vi gör fel i att välja den där. Nej, för då har du redan betalat för den. Jag var så nöjd med att vi hade valt en färg och var överens för en gångs skull kring kulörer och materialval. Och sen så går jag och köper fel färg. Men det är så att livet är fullt av oväntade händelser. Nu har vi 2 färgprover med oss som vi kan testa mot de stenskivor som vi ska titta på. Vad är stenskivor? Det är en skiva gjord av sten. Skivor som är gjorda av sten. Yeah. Ska vi tysta vi är? Ja, Ska vi säga? så kan det vara. Nu ska vi till Cosentino för att försöka välja ut våran bänkskiva till köket. Både köksön och köksbänken. Hej! Hallå. Tack så mycket. Vi har typ med oss ett halvt hus dit. Ja, det är alltså en skåpslucka. Det är den här färgen som köket kommer vara i. Och sen så har vi 2 olika väggfärger som ser likadana ut. I wonder why. Ja. Så har vi tak. Ja, det här är taket. Innertak. Ja. Alma ska med oss idag för att hon ska få känna att hon bestämmer lite. Lite. Ja, de har sagt att jag ska få välja bänkskiva. Jag kommer 100% se till att få min vilja igenom.
Och sen har vi 2 olika väggfärger som vi inte har bestämt oss för. Ja. Jo, det blir den. Har ni valt den här? Sen, Alltså pappa har redan köpt jättemycket av den här. För att det blev lite fel. det var egentligen meningen att jag skulle köpt den där färgen. Va? Så nu ska vi bara måla vårt hus i fel färg som vi egentligen inte vill ha? Alltså hur dum får man vara? Att man inte dubbelkollar när man köper typ 100 burkar av fel färg. Alltså hur går det ens till? Alltså jag förstår inte. Det här matchar inte ihop. Den här matchar inte ihop. Jo. Okej. Vad, tycker du att det där är bättre? Nej, jag tycker ingen av det är bra. Det är aldrig helt friktionsfritt med en 14-åring. Nej. Men det är bra att bli lite utmanad ibland. Och satt på plats. Ja, det vet jag inte om jag tycker är lika bra. Nej, men det är väl det som händer kanske när man tycker annorlunda. Alltså jag tänker omedelbart på in. Som jag tror skulle vara jättefin. Till både färgen och det koppar och det svart. Det är ett förslag. Det är bra. Vad tycker ni? Snyggt. Fint. Jag gillar det. Här får man liksom det här magiska i att det känns som att man har tänkt till att tonerna gifter sig med varann utan att det blir för mycket ton i ton liksom. Jag blir ju överlycklig. För jag ser ju direkt att jag kommer levande ur det här. Med färgen. Ja. Vi känner oss väldigt trygga med den vägledningen vi har fått. Eller lättövertalade. Ja. Har vi fattat ett beslut? Ja. High five. Gud, det här var så slött. Ja. Bra! Tack så jättemycket för hjälpen. Jag uppfattar att det här var ett gemensamt familjebeslut. Ja, sen skadar det ju inte om Alma tror att det var hon som bestämde. Att få se den gråa färgen idag känns bra. Alltså jag är väldigt taggad. Det gör mig lite orolig för det är ju fel färg. Eller liksom inte den som vi verkligen tänkte. Jag är ganska nervös. Vi vet ju inte, alltså antingen så blir jag hängd eller så blir jag hyllad. Där är den. Färgen som hela vårt hus ska vara i. Det är jättesnyggt. I like it. Det är snyggt. Eller så åker man tillbaka och handlar rätt färg. Jag tycker det är snyggt. Jag tycker det. Nej, för kolla mamma, du tycker bara det är snyggt för att vi tycker att det är fult. Du vill alltid ha liksom annorlunda. Nej, jag tycker att det här är snyggt. Nu räcker det. Räcker det? Alltså hon kan väl få tycka vad hon vill. Ja, men det känns inte genuint. Jag tycker om det. Du lägger in ditt veto eller? Har jag ett veto? Ja, det är klart du har ett veto. Om jag har ett veto så lägger jag in det. Jag tycker vi ska ha den här färgen. Jag tycker det. Pappa älskar ju mamma så han kommer ju göra som hon vill antagligen. Han kommer nog inte, alltså eftersom att mamma gillar väggfärgen så kommer han typ inte måla om huset. Alltså jag tror liksom inte att det kommer hända om jag ska vara ärlig. Ni menar alltså på riktigt att det här skulle vara så mycket snyggare än det här? Ja! Det spelar ingen roll, vet du varför? För mamma har lagt in sitt veto. Vad betyder ens det? Att hon tillåter inte att någon annan bestämmer. Alltså, Vem är du? Varför ska hon få bestämma färgen på hela vårt hus när ingen annan gillar den? Ska jag säga det? Pappa har sån ångest över att han köpte fel så att han så här skjuter över beslutet på mig. Happy wife, happy life. Det var så töntigt. Det är verkligen så här, if you snooze you lose. Ja. Eyes on the prize. Ja. Shit, vad mörkt det är. Det här är skitsnyggt. Alltså vet du hur vi valde den här? Men hur? Vi bara såg en färgkod på Instagram. Det är samma färg nere i vårt sovrum. Shit. Det elaka är att Harry fick inte välja. Men jag tror heller inte att Harry är en sån som bryr sig så mycket. Så.
Alltså om just färg. Nej men Harrys rum var ganska liksom mysigt. Det var lite cozy ändå att det var mörk färg. För att solen kommer ändå in och liksom lyser upp så det ser ändå grönt ut. Alltså ska taket se ut så här? Ja. Vadå taket ser ut så här? Ja. Varför då? Varför? Det ser ut som ett lager typ. Taket ser ut som liksom en fabrik. Alltså så här, vadå det är fint? Alltså så här, nej. Det är inte alls fint. Det är jättefult. Det ser ut som ramen typ. Alltså det är inte min stil. Lager, jag tycker det är snyggt. Kolla här. Kolla Man här, ser ju varje skruv och det är ju alltså såna där linjer. Nu går vi ner till sovrummet. Jag kan absolut se att vårt innertak påminner lite grann om ramen, men det tycker jag är snyggt. Det här är så mörkt. Det här, alltså inte det är typ lag för att man inte får göra så här mörkt. Det här är basically svart. Det här är jättefint. Svart. Är det här samma som Harry har där uppe? Ja. Fast Harry ser mycket bättre för det liksom kommer in ljus. Här kommer inte in något ljus, det här ser svart ut. Vet mamma. du hur gott vi kommer sova här? Nej, men med en tonåring som bara tycker tvärt emot hela tiden får man väl låta det gå in där och ut där och så in där och så ut där och så kan man reta dem lite för att det är roligt. Men alltså man kan inte ta dem på för stort allvar. Det är tur att du inte ska ha så här mörkt. Här har du pensel, du kan gå och måla ditt rum. Tack så jättemycket, det ska jag göra. Det här är jättebra. Ja, jag är jättenöjd med den här. Ja, I love it. Kolla, det är liksom skog, vi bjuder in naturen här i vårt sovrum. Men jag vet. Det här är liksom first impression. För att jag har knappt sett den här färgen. Jag såg den bara en gång i butik efter skolan och jag bara, den här tar jag. Så det ska bli intressant. Jag har valt en jättefin ljusblå färg för jag vill ha lite så här sea vibes. Och jag är jättetaggad, idag ska jag få måla det. Och det kommer verkligen bli så fint. Nej, jag skämmer ju ut mig själv för att jag inte kan öppna en burk. Den heter Nordic Breeze. Jag tycker den borde heta typ Ocean Breeze för den är lite mer strandig, tycker jag. Det är en ljusblå som inte är liksom lika isig som de som jag har testat innan. Jag är väldigt nöjd. Oj, det är inte den som ska ut. Pretty! Nu när jag ser den så är den väldigt fin. Man ser knappt att det är blå. Den är lowkey typ grå. Då är det bara att måla om liksom, om den är för grå. Men jag gillar den. Alltså, jag tycker den är asfin. Det här kommer bli så bra. Jag ser verkligen visionen nu. Alltså min egen färg är så bra. Såklart. Nej, men jag bara visste att den skulle vara bra. Och den är bra. Så, what can I say? Oj. Vadå oj? Typ modern konst. Ja, jag vet. Men visst är det bra? Du, den var ju faktiskt bra för att den blå färgen här som du testmålade är så kall och den här var ju lite varm. Ja. Oj, vilken skillnad det är. Gud, det här ser ju grått ut nu. Nej, det är jättefint, Alma. Det är så här color theory. Jag tyckte det var fint, men jag gillar ju också grått. Kan du gå ut härifrån? Alltså på riktigt, gå härifrån. Du är så dum. Mamma verkar tycka att den är grå. Jag fattar inte varför hon tycker det. Den är clearly ljusblå. Almas blå. Som ser lite grå ut. Alltså, jag kan ju inte låta bli att reta henne. Det är ju kul. Det är ju roligt. Det är inte så lätt. Vi får besök idag. Andreas kommer ta emot John som är golvexpert. Välkommen. Tack så mycket. Ska du gå in? Ja. John heter jag, kommer från Valle Agenturer och vi representerar Rapco trägolv. Okej, vi har börjat lägga golv här uppe. Jag har inte hunnit titta på det. Spännande. Men hur har det varit nu när ni valde golv? Det här är ju proverna som vi har tittat på och det här är ju flerskiktsparkett som vi jobbar med. Flerskiktsparkett gentemot massiv parkett är att man kan ha väldigt breda plankgolv men ändå minimera riskerna för rörelser i så stora breda plankgolv.
Och då är ju flerskiktsparketten uppbyggd i flera skikt så att träet ligger korslimmat så att det inte rör sig åt ett håll. Jaha, ska vi kolla på hur det blir nu då? Ja, det är jätteintressant. Jag är väldigt spänd. Snyggt! Det här ser ju fantastiskt ut. Kul! Det ska bli roligt att lägga det här. Ja, Ja, men då så. Tackar så mycket. Here it is. Det är jättesnyggt. Ja, det här gillar jag faktiskt också. Jag älskar golvet av någon anledning. Jag tycker bara det är så fint. Det är liksom bara nice. Jag fick så här bra vibbar. Och kolla Jag hörni. diggar det. Kolla, kolla. Det är jättesnyggt. Det blir faktiskt bra. Det blir bra. Väggfärgen ändrades inte när jag såg golvet. Ingen kommer bry sig om väggen ändå, så jag tänker det kanske inte är så stor grej. Va? Vad har hänt med dig? Nej men kolla, eftersom att golvet är så mörkt så kommer typ ingen bry sig om väggen. Tycker du att det är mörkt? Ja, det tycker jag. Jag tycker det är jättesnyggt. Jag tycker det blev jättebra. Jättebra. Kan du fatta att huset ska vara helt klart för midsommar? Ja, gud ja. Det kan inte jag. Nej. Nej, men alltså jag vet ju hur mycket som kan gå fel. Det är fortfarande lite oklart med avloppet. Ja, vad är det som är fel med avloppet? Har du sett tornet som står där nere? Ja. Ja, det vill vi inte ha där. Nej. Hur ska vi göra för att få bort det? Ska springa lite. Det är kommande springning. Och sen så ska vi göra badrum. Och sen så ska vi göra kök. Utöver då att det ska målas klart och golvet ska ligga klart och så här. Ja, då känns det lite konstigt att det ska vara klart om liksom lite mer än en månad. Det kommer gå jättebra. Du var ju negativ alldeles nyss. Ja, men jag är lite ambivalent. Jag liksom, det kommer gå bra, det kommer gå dåligt. Det är liksom... Det är Axel i ett nötskal. Superfint, tack!